Jag har alltså arbetat inom psykiatrin sedan 1966. Och psykiatrin är ju intresserad av människan både som biologisk varelse men också som psykologisk och som social varelse. Så att jag tror att det finns en allmän mänsklig aspekt i psykiatrin som gör att den blir intressant och blev intressant för mig. Psykisk ohälsa har ju alltid varit ett folkhälsoproblem, men det har blivit mer och mer tydligt i vår tid. Majoriteten av sjukskrivningar till exempel nu handlar ju om psykisk ohälsa på något sätt. När det gäller ADHD så har ju utvecklingen varit snabb på det sättet att vi dels har fått läkemedel som centralstimulerande läkemedel som ju har en påtaglig effekt för många, inte för alla. Men det är också viktigt att man inte nöjer sig med enbart läkemedel, utan det är så mycket annat som måste göras och det är lätt att glömma bort det, därför att det är lätt att skriva ut ett recept. Men de här barnen och ungdomarna och vuxna, de behöver förståelse för sin problematik, de behöver hjälp och stöd på olika sätt. Föräldrarna, familjerna behöver stöd, skolan behöver stöd. Det är många sådana här saker som också måste till. Och där finns det fortfarande kunskapsluckor, framförallt kanske när det gäller långtidseffekter utav läkemedlen, men kanske ännu mera effekter utav olika typer av psykosociala och utbildningsmässiga, alltså pedagogiska insatser som det ju också krävs. Så att där finns det stora kunskapsluckor. Vi vet av forskning, inte minst från Sverige, att många av de som nu finns i våra fängelser och inom kriminalvården har en ADHD-problematik som kanske till och med var orsak till att man hamnade i missbruk och kriminalitet. Om vi kan identifiera de här tidigt som barn och unga, så är jag övertygad om att man kan förebygga ganska mycket av missbruksutveckling och kriminalitetskarriär. Och det skulle vara ett fantastiskt framsteg för enskilda människor naturligtvis och familjer, men också för samhället i stort.